Tja allihopa, Benjamin Ingrosso här, du tittar på Expressen TV. Man får gråta. Det är en liten gullig intervju där också. Och vill folk sitta och kolla på mig naken, alltså, då tycker jag fan mer synd om dem. Alltså. Nu fick jag bilder. Nu har du spoilat. Melodifestivalen. Sluta tycka så jävla mycket och tryck på knappen. Expressen for life. Ja! Hur som helst, det var inte alltid du skulle snacka om det. När man ser en femgetingklänning så vet man det. Jag heter Sara Larsson och du kollar på Expressen TV.